Hallå där. Ja, tiden står inte stilla och det ska vi vara glada för, speciellt när vi tittar på det här reportaget från 91, tror jag det var, när vi säger att bilen tillhör männens värld. Och Volvo-ledningen fick lov att tillsätta en arbetsgrupp med kvinnor för att väga in kvinnliga aspekter när man byggde den nya bilen. Ja, det här känns verkligen igår, för så är det väl inte idag, hoppas jag. Eller? Välkomna till Falustudion och en halvtimme om trafik. Ja, bilen tillhör ju av tradition männens värld, men i takt med att de kvinnliga bilförarna blir allt fler så ställs helt nya krav. Volvo är en av flera tillverkare med en särskild arbetsgrupp som ska ta tillvara på kvinnliga synpunkter, och gruppen består förstås av kvinnor. Jag var ju med hos Kajsa Jansson när vi introducerade den här. Vi var några stycken som var ute och såg till försäljare och hjälpte till. Va? Och då var den här kommentaren ofta från kvinnor: kan man inte stänga motorhuven så man får se hur den ser ut? Men alltså, männen, kan man inte få öppna motorhuven så man får se hur motorn ser ut? Och frågan är vad man ser när man åker omkring, om man ser motorhuven eller man ser bilen. Det är viktigt sånt där faktiskt. Köper mannen bilen, ska säga, mer av fåfänga än en kvinna gör? Ja, man utsätter sig för en stor risk. Om man säger att det är som, jag tror nog att en manlig köpare ser mer till kanske de här lite mer glittriga sakerna, hästkrafter och prestanda. Kvinnan kanske mer till form och färg och praktisk och funktionell design. Ja, uppenbarligen ser vi olika på bilar och hur de ska användas. Och att de ser ut som de gör och används som de gör, ja, det är männens förtjänst. Det här är en välbekant syn. En kvinna med liten bil och mycket last. Kvinnor ska ju ha små bilar. Så har det varit och så är det fortfarande. Men kanske ändå att det håller på att förändras. Gruppen kvinnliga bilförare är betydligt större och starkare idag än för 10-15 år sedan. Det är nästan 1 miljon fler kvinnor som har körkort idag jämfört med 1975. 4-5. 4-5. Jag har släppt Typografia och Hansen. Jag kör Drottninggatan nu. Kvinnor kör säkrare än män. Jo då, statistiskt är det konstaterat. Om vi bytte ut alla manliga bilförare mot kvinnliga förare skulle antalet dödsolyckor minska med 30%. Allt fler kvinnor köper bilar. Än så länge är dock de kvinnliga bilförsäljarna få. Ett av undantagen finns hos Saab i Karlstad. De tjejerna som ofta kommer in då, de är väl ja, kanske lite tuffare i sig då. Men de som då är lite osäkrare, och det gäller ju både tjejer och killar då, va? Kan väl ibland tycka att det är lättare att gå till mig då. De kanske känner att jag inte är lika säker och kan inte allt kanske lika bra som mina manliga kollegor och så vidare. Så att de känner att de kan, så att säga, prata på ett annat sätt utan att ha de här förkunskaperna då. Ja, bilförsäljare har ju lite, jag ska inte säga dåligt rykte, men jag menar, du vet. Jo, det tycker jag faktiskt att de har. Så. Och i många fall är det väl välförtjänat kanske, men att jag tror att man håller på med en omdaning helt klart. Va? Och det är väl kanske där vi tjejer kommer in rätt mycket. Där man är normalkund och ska välja, då väljer en automat med ABS. Här är Volvos kvinnliga referensgrupp. De ska tillvarata kvinnors erfarenhet och syn på att köpa, bruka och äga bil. Det är kvinnor från 28 till 60 år med olika bakgrund och funktion inom företaget. Gruppen ska inte vara specialister utan vanliga kunder och bilförare. Och det viktigaste gruppen, enligt de själva hittills åstadkommit, är att de fått Volvo-ledningen att på allvar ta hänsyn till kvinnors syn på bilarna. Sen om du tar produkten som sådan rent fysiskt, vad vi har gjort då, så har vi varit med och utvärderat designen då för 3 år sedan. Och påverkat, eller vi och andra har påverkat att den blir lite mjukare i formerna. Det har rattkrafterna då, som har varit mycket viktiga för oss. Att män, de vill gärna köra då med mer muscles, som vi säger. Och vi kvinnor vill ha en lättstyrd bil. Och 850-styrningen är då helt anpassad både för män och kvinnor. Så det har varit en väldigt viktig sak. Är det någonting som ni verkligen har fått strida för på 850 nu?
Strider tycker jag är lite felaktigt ord egentligen. Vi har haft en diskussion och jag tycker att man har tagit oss på allvar. Sen har vi gjort påpekanden vad gäller märkning av motorrummet till exempel. Där vi tyckte att det var inte tillfylles så som det var då under ett visst stadium i utvecklingen. Men att nu är det tillfylles och nu förstår vi när man öppnar motorhuven att, att man ser vad som är menat för vad. Och nå den närmaste i bilen på ett enkelt sätt. Det är det viktigaste för mig som kund. Jag behöver inte gräva här bort igenom och knäna slår i, jag blir skitig och jag smutsar ner mig. Att man ska inte liksom behöva bli deprimerad av att se på motorrummet, utan det ska vara så här snyggt, stilt, rent och då är det roligare att öppna motorhuven också. Nu stänger vi. Då ser vi hur bilen ser ut. Just Volvo 850 som den här kvinnliga arbetsgruppen jobbat med, den var en av huvudkandidaterna till hederstiteln Årets bil i Europa. Hallå där, gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.